Oj, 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 bravo, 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 bravo. Tack så mycket. Du är superbra. Nu får du spela. Inte efter dig alltså. Vad heter du? Klara. Klara och? Omid. Omid. Supertrevligt. Esperanza på spanska. Esperanza. Betyder esperanza. Ah. Betyder Omid. Ja, Omid betyder så, esperanza. Ja. Wow, vad fin. De inka-traditionen, de pratar spanska. Ja. De kallar mig för Esperanza. Vi får se. Det var ju bästa som kunde hända idag. Verkligen. Tack så, tack så mycket. Tack, tack. Tack så mycket. Tack, tack. Thank you.
Thank you.